bjuda på våran fina majs. Tackar, tackar. Det är Östersjöns finaste majs. Tack, tack, ja. Tack. Lite paprika kanske? Nej, ingen paprika. Nej, ingen paprika. Mamika kanske? Okej, nej. Nej, förlåt. Jag ber så mycket om ursäkt. Tackar, tackar. Morötter, så heter jag. Tackar, tackar. Sådana här fina morötter kräver champagne. Men vi skickar en låda till hytten. Tackar, tackar. Låt mig få ta...